Det här är filmen om en av våra absolut största idrottshjältar genom tiderna, Björn Borg såklart. Med sina 11 singeltitlar och 5 raka Wimbledon-segrar så blev Björn Borg redan när han stod på toppen av sin karriär på själva 70-talet en levande legend. 2 days to go, Arthur. And everybody's talking about Björn Borg, the Swede who at only 24 could make history by winning his 5th Wimbledon. Can McEnroe pull Borg from his throne, Arthur? Borg will be playing under a tremendous amount of pressure. Everyone expects him to win. McEnroe, on the other hand, he is the perfect underdog. You played them both. Who's the toughest opponent? McEnroe is the bigger talent, but playing Borg is like being hit by a sledgehammer. But if Borg is a sledgehammer, I'd say that McEnroe is a stiletto. Slash here, a slice there, and suddenly you're covered in blood, even though none of the wounds are particularly deep, and then... then you bleed to death. 6,000. Jag hade faktiskt den stora glädjen att i fredags morse få se en förhandsvisning av den här filmen som har premiär då på fredag. Och den är helt suverän, måste jag säga. Välkommen hit och grattis till ett väl utfört arbete, säger jag till Sverige då, som spelar Björn. Och Tuva som spelar Mariana, som Björn då var tillsammans med och gift med i slut på 70 och början på 80-talet. Mm. Tack. Tack. Skitbra film, om man får säga så. Kul. Ja. Har ni sett den själva? Ja. Mm. Vad känner ni? Jättestolt faktiskt. Det känns som att vi har jobbat så hårt för den här filmen under lång tid, så att det är väldigt kul att få visa den. Mm. Det är märkligt ändå, för när man sitter och tittar på filmen som ju kulminerar i den här 5:e då Wimbledon-finalen som Björn Borg spelar mot John McEnroe, så man vet ju hur det slutar. Och att den ändå är så oerhört spännande medan man tittar, fast den är spoilad sen innan. Men det har liksom alltid varit, tror jag, intentionen både hos Ronny Sandahl, manusförfattare, och Janus Mätt, att liksom göra en film som inte bara är en sportbegivenhet, men också såklart handlar om det existentiella bakom och så vidare. Det tycker jag de har lyckats med, verkligen. Mm. Svårt, tänker jag, att göra en tolkningar av människor, dels som fortfarande finns bland oss, och sen också som är... Men det finns så mycket bilder och det finns så mycket artiklar och texter och det finns så mycket åsikter och tankar om de här två människorna. Och ändå så känns det som att man lär sig någonting nytt när man ser filmen. Hur gjorde du för att bli Björn Borg och inte bara dra på dig ett pannband? Liksom? Ja, jag försökte göra som han gjorde. Spela otroligt mycket tennis. Mm. Så jag spelade tennis i ett halvår och tränade väldigt mycket och gick liksom den fysiska vägen in i rollen. Men sen handlar det mycket om att titta på arkivmaterial och försöka se de här matcherna i helheten och se vad gör han liksom mellan bollarna. Vad gör han när han sätter sig på stolarna? Och, du vet, verkligen hitta detaljerna för att bygga liksom en karaktär. Men hur mycket har det handlat om fakta och hur mycket har det handlat om konstnärlig frihet? Ja, det är både och. Jag menar, gör man en långfilm så får man göra en val, eller några val. Liksom. Mm. Jag får ju som skådespelare välja. Jag känner inte att jag behöver ringa Björn och fråga honom i varje läge. Hur kände du här? Mm. Eller hur skulle du känt här? Mm. Utan jag får ju välja lite grann. Har du haft någon kontakt med Björn Borg? Nej, jag har inte. Nej. För att dels så var det några saker som var nya för mig i alla fall. Och jag vet ju inte om de är sanna eller om det är liksom filmen. Men att han var så oerhört vidskeplig. Att det måste vara på ett visst sätt varje gång. Alltså där. Ligger det någon sanning i det? Ja, det tror jag. Alltså det är något som har skrivits om i böcker om Björn och sådär. Mm. Så det finns det säkert. Det kan jag känna igen också själv. När jag spelar på teatern så har jag haft problem med det där också. Att behöva liksom dricka samma vatten och äta samma saker på samma tider och sminka mig i samma tid och sådär. Det blir lite så här ritualer kring dem. Jag har kommit ifrån det lite grann. Jag bröt det någon gång och nu har jag det inte längre. Men jag hade det förut. Mm. Ja, i filmen så är det extremt. Jag tänker bara, om vi går tillbaka till det här med att kliva in i någon, alltså kliva in i de här människorna. Hur gjorde du för att bli Mariana, alltså hans välbevakade kärlek och fru? Ja, men alltså, som Sverige säger, det är ju trots allt fiktion, så vi jobbar ju inte dokumentärt helt enkelt. Vi går inte in och ska vara Björn eller vara Mariana, men det är klart att det finns förväntningar när det är både levande och så pass dokumenterade som ni säger. Personlighet som det här är. Jag hade... några fantastiska samtal med Mariana som var otroligt hjälpsam och generös. Mm. Sen får man ju någonstans också hela tiden komma ihåg att igen, vi jobbar med fiktion och med det materialet får jag liksom bestämma mig för hur jag vill göra med det. Mm. Men i just den här produktionen så har vi också enormt mycket hjälp av det fysiska. Alltså att liksom se ut så här gör ju att vi kommer väldigt nära det
vi liksom försöker återskapa inom fiktionens ramar. Alltså, ni är väldigt lika de ni ska spela. Mm. Extremt lika i vissa bilder. Otroligt bra mask och kostym. Jobb. Väldigt bra mask och kostym. Mm. Och väldigt bra skådespeleri också. Men det är ju roligt att du har fått prata med henne. Hon höll sig väl undan i många, många år. Och pratade inte med någon. Sen tror jag att hon ställde upp på någon intervju. Men det var ju nyligen. Mm. Hon har varit svår att få tag på. Och du har ändå fått prata med henne. Det måste ju betyda oerhört mycket när man gör en rolltolkning. Jo, det är klart det gör, för att man någonstans ändå vill, jag vill naturligtvis behandla henne med respekt. Mm. Och hennes upplevelse av den perioden och så vidare, det får ju Mariana själv berätta om hon vill det. Det här har handlat om, för mig, att få någon slags förståelse för oss, tror jag, att få en förståelse för där och då, hur de upplevde situationen. Mm. Och i och med att filmen, som sagt, det är liksom, kretsar runt det existentiella, hur man liksom står pall i en situation som de båda var i, framförallt Björn naturligtvis, så har det varit hjälpsamt att ha de samtalen. Mm. Vi kan kika lite grann på en scen som väldigt väl beskriver hur tufft det kan ha varit att ha en relation i den här väldigt välbevakade och utsatta situationen. Vi kollar på det. Du kommer slå honom. Hur vet du det? Jag vet det. Det finns ingen som kan veta det. Jag kanske åker ut nästa match, för fan. Alltså, alla verkar tro att det här är lätt. In i skiten, Björn. Kom igen, Björn. Du är en stjärna. Du slår honom. Lätt. Det är inte lätt för någon av oss. Nej, men ska du spela match? Nej, jag sa... Va? Om det är så svårt för dig, då kan du ju dra. Ja. Jo. Stick. Stick du med. Ja. Han är rätt tuff mot sin omgivning i den här situationen där han känner sig pressad. Så kan man väl säga. Det kan man säga, ja. Utan att säga för mycket. Mm. Ja. Björn Borg har ju själv, nu vet jag ju inte heller hur mycket sanning det ligger i det, men jag läste tidningen idag att han har gått ut och var arg över någonting som han tyckte att så där var det faktiskt inte. Mm. Vad tänker ni om det? Igen, vi gör ju inte dokumentär, så det är självklart så att man kommer uppleva olika saker. Det, som sagt, jag tror nästan... Ja, jag har faktiskt inte läst det. Jag vet inte vad du pratar om. Jag kan visa det i tidningen. Ja. Så. För jag tänkte också, han måste ju ha sett filmen då. Han har ju en son som är med och spelar en ung Björn Borg. Mm. Jätteduktig. Ja, han var det? Ja, verkligen. Han är jätteduktig bra. På tennis. Ja, bra skådespelare och nu tror jag etta i Sverige i tennis. Mm. Det är ju helt fantastiskt. Mm. Man får ju hoppas att hans pappa då kan dela med sig av sina erfarenheter så att det inte behöver bli fullt så känslomässigt tungt att vara på toppen. Ja. Eller hur? Ja. Men sen så är det också roligt för att filmen har ju redan hyllats av kritiker. Och vad jag förstår så är den såld till 150 länder. Och senare i september kommer den som första film i världshistorien öppna den prestigefyllda filmfestivalen i Toronto. Det är ju fantastiskt. Det är lite kaxigt. Ja, vi kan vara nöjda över det faktiskt. Och så behöver vi inte sitta och gräma oss att inte Kazakstan köpte den. För jag hörde att det var ett av länderna som inte gjorde det. Ja, och det var roligt när det går så här bra. Och det är ändå det som fastnar. Exakt. Är Kazakstan vill inte ha den. Mm. Säger det någonting om dig som människa? Ja, kanske. Du hakar upp dig på det lilla. Men det är väl ändå roligt att så många tror på den innan den ens liksom har visats för allmänheten. Ja, sen är det ju så. Det är ju liksom... huvudrollen i Essang, så att hela världen hade en relation till den här perioden, till den här matchen, till de här två huvudrollerna, liksom, ja, John och Björn. Så jag menar, jag tror att det är många som har förväntningar på och har en relation till både perioden och personen. Mm. Liksom. Men alltså rollen som McEnroe är också väldigt välgjord. Mm. Va? Mm. Hur var det att spela med honom? Jättefint. Fantastiskt. Ja, han är väldigt, väldigt fin människa. Mm. Men också så här roligt att han efter alla de storfilmer som han har gjort i USA ändå väl så här, men den här svenska filmen, den vill jag göra. Jag tror han är ute efter att söka sig till projekt som han tror på, som han tror kan bli bra. Mm. Så jag tror han är liksom ute efter någon slags konstnärlig... Han är ute på någon mission. Liksom. Mm. Så han söker sig till de projekt han tror på och regissörer han tror på. Mm. Ja. Det var väldigt roligt att se. Stort tack ska ni ha för det. Filmen går upp på fredag. Mm. På fredag kan man se den. Och jag kan rekommendera den varmt. Tack så mycket. Tack snälla.